draft time. Jag har vunnit lite redan, men jag spelade inte in. Så 2 Ruin Crab, 1 Zulaport Duelist, 1 Blood Beckoning, 2 Bloodchief Thirst, 1 Mind Carver, 2 Expedition Skulkers, 2 Malakir Blood Priests, 1 Seafloor Stalker, 1 Black Bloom Rogue, 1 Marauding Blight Priest, 2 Mind Drain, 1 Relic Vile, 1 Skyclean Sentinel, 1 Nymana Skitter Sneak, 3, ah shit, Living Tempest, 2 at the Grave, oh, Islands och Swamps. Ja, nu kör vi. Som ni ser, 5 vinst redan, så att jag kommer ju garanterat förlora nu. Ingen snack om saken. Oj, kanske lite högt. Eller? Nej, skitsamma. Det får vara lite högt. Okej. Den här borde jag ju mulligan. Men vi kör. Hur smart är jag? Inte alls. Okej. Okay. Reclaim the water. Island Ruin Crab. Let's go! Okej, Wine Gecko. Ja. Jag vet inte så mycket om grönt faktiskt. Jag har försökt spela grönt, men det är ganska svårt. Så att jag håller mig till det jag kan. Svart och blå, det är vad jag kan. Det kanske inte är det bästa, men de kallar det för Dimir har jag hört. Jag är rätt ny på Magic, men ja, jag kör så gott jag kan. Okej, där slänger jag in en Brute. Jag vet inte om det är ett bra kort. Jag tror att jag ligger positivt till. Seaflog Stalker Dax tror jag. Släng ut den. Eller? Ja, jo, varför inte? Eller? Jo, vi kör. Okej, okay, så. Hälften vunnet, hälften förlorat. Eller, nej. Hälften vågat, hälften vunnit. Så heter det. Oj, jag höll på att välta micken. Ah, Roost of Drakes. Kul, Token Flying. Okej, okay, vad är det här nu då? Hjälp. Ut med lands, mill. Okej, okay. Och sen så... Kör vi på Ability tror jag. Kommer in för 3. Eller skulle jag hålla tillbaka den och blockat mig? Jag vet inte vad det skulle hjälpa riktigt. Okej. Okay. Rabid Bite alltså. Den käkar upp min crab. Och sen all in. Jag får tuggish. Som sagt, den här matchen gick åt helvete fort. Living Tempest och ja, GG antar jag. Oops, jag säger du. Jag säger GG. Ha en bra kväll. Så går jag vidare till nästa match. Good game, ja. Tack. Där kom den. Okej. Okay. Ah, hej då. Boom! Ja, alltså jag vet inte vad jag ska säga. Jag räknade nästan med det där. Men nu ska vi vinna. Let's go. Jaha, så vad tycker ni andra om Zendikar? Ni kan ju skriva i kommentarerna om ni har testat det eller inte. Har ni spelat Magic? Det vet jag inte ens. Om ni inte har gjort det så testa, det är ganska kul. Här ser bra ut. Både Blood Priest och Relic Vile. Och så Blood Chief Stars. En Thwart the Grave. Det här kan vi funka. Det här kan vi få funka. Puppeduppedu, Relic Vale, ja. Alltså, ut med den. Den, så får vi lite liv. Han tar skada. Hade varit bättre om vi hade haft ett helt party. Rogue och Warrior Wizard. Så hade man ju gjort 4 i skada. Men, ut med... nej, det där ska vi inte göra. Vi ska slänga ut Relic Vale. Och så... ja, det här blir bra.
Lysande. Okej då, så all in så tar jag, kan jag offra den där. Se om han tar offret. Nähä, han tog smällen. Okej då, ta smällen. Jag hade inte gjort det. Jag hade tradeat, tror jag. Men han ville göra 3 damage. Det kanske är vettigt, antar jag. Där kom land också. Och så spare supplies. Dra kort. Grattis. Ja, ut med land och så ut med en rogue och så får vi då har vi 2 i partiet, så då blir vår som där lite bättre sen. Får vi se om han dödar den med sin death toucher eller håller han kvar den för att stoppa min han håller kvar den. Smart val av honom. Vad ska han göra? Vad hittar han på nu? Cold Soul. Vitgrön, det är en färgkombo som jag inte är så bra på, men jag är ganska imponerad av. De har mycket bra synergi mellan sig. Jaha, då åker man på en binding. Men det är väl ingen fara. Tar vi tillbaka lite liv. Och sen så... Nej. In, eller? Nej. Va? Nej. Vi kör en sacrifice, tror jag. sacrifice creature, draw a card, as long as you control. Vi kör den där. Ja, så. Oj. Så. Okej. Och då så får vi liv, antar skada. Så skickar vi in den där, för han har ändå inget blockat med där. Och nu kan vi offra en av våra präster om vi vill. För att det är ändå inte, den ger ingen bonus till party. Så, okej, okay, han går in för 4. Då blockar vi, då tar vi bort den där death touchen, förhoppningsvis. Eller ska vi ta bort den där, mer damage, oj. Ta bort mer damage, tror jag. Fast kanske hade varit smartare att ta bort death touchen ändå. Osäkert. Åh! Här har vi Landfall-katten. En jättekul. Ja, toppen. Kör vi. Oh, vad är det här? Nu får jag in min rogue. Och så boom, boom. Eller vi sparar upp den till kicker, ja. Eller? Vi kanske kan skjuta den för 1. Nej. Jag visste det. Men ibland så måste man ju tänka på saken. Ibland behöver man inte tänka på saken. Det är lite olika det där. Jag brukar för det mesta snacka mer än vad jag tänker. Så glömmer jag bort grejer. Och det är inte så bra när man spelar Magic. För då ska man ju helst ha koll på vad sina kort gör. Ibland slänger jag till och med fel kort. Det är absolut inte bra. Men jag brukar säga att det är för att visa dominans. Så idioti. Dumhet är styrka. Har jag hört. Inte Herved. Han är en hjälte i sig. Det är en kompis, din kollega. Han säger mycket roliga, konstiga, politiska saker oftast. Okej, nu ska vi... Nej, jag kan inte offra den där. Nu var han smart, va? Okej då, släpp igenom ett liksom. Det är inte så farligt. Ja, ska du buffa den eller? Nej, ingen buff. Okej, då kör vi på. Min tur, eller? Ska jag någonting? Slänga in någonting? Men det kan inte vara en pumpspel, för då hade du ju attackerat med den där. Nej, precis. Där kom en tactician. Vet jag inte ens vad den gör. Skiter i. Vitt inte min grej. Egentligen borde jag ju lära mig vad alla gör. Jaha. Aj. Okej. Hur gör vi det här? Ska vi kicka och spränga?
Ja, kör. Bom, bom. Inte helt nöjd med det där. Man kan inte attackera. Men han har bara två kort. Och vi har, det ser ut som vi har bättre kort på handen än vad på banan. Han får dra ett kort. Han får dra ett kort. Okej. Ja, sen så är ju tanken här att vi ska få ut våra två rogues och tårta grava in våra andra gubbar. Eller jag tårta gravar in mina nya nu direkt tror jag. Och sen droppar jag in mina rogues. Eller droppar jag roguesen först? Men blir ju billigare av att jag har grejerna ute. Men å andra sidan så behöver jag mina präst, min präst inne. Ja, vi tar tillbaka dem exakt som det var. Egentligen kanske jag skulle ha kört två priest där, men jag får två liv och gör två skada där nu, så det är nog bättre. Och så slänger jag in mina här nu, offrar en. Åh nej. Oj. Aha, okej. Änglar. Kors i taket. Vad händer nu då? Nej, det här ska du inte göra. Jag behöver några kort till. Han behöver 8 i graveyard för att jag ska få mina buffar på rogen där. Han går in för 1. Jag skiter i. Tar den på käften. Okej, okay, så. Ut med ett land. Ut med min rogue. Eller, båda är rogues. Men vi måste få 2 kort till hans graveyard för att liksom komma igång. Men det är bara ut med det här. Och sen så får vi se vart det, inga blockar. Eller inga attack. Ingen attack med det. Inga blockar. Det är ett säkert sätt att förlora på. No block tactic. Hopp. Okej. Okay. Landfall katten. Sen så, vad gör du mera? Du tar på ängen. Ängen åker in för 3. Ja, varsågod. Kliv på du. Har du något annat roligt för dig? Nej. Okej. Okay. Ja, tack. Kicka den. Ta bort din flygande. För katten kan jag faktiskt utnyttja till min fördel, tror jag. Så använder vi den här abilityn som gör att den inte kan blocka mig och jag får plus 1 i attack. Så glider vi in för 3 bara, boom, boom. Han har några kort, men jag tror att det är lugnt. 3 mana. 2 kort. Nej, ingenting. Får komma in för 3. Okej, då har han 8 kvar. Miau. Tjena där. Katter och landfall rumble. Det är lite högt. Jag borde ha sänkt. Men ja, nu är det för sent. Jag är inte musikalisk i alla fall. Det är en sak som är säkert. Men jag hör musiken. Det är alltid fint. Så vad sitter du och tänker på så här länge? Cold Soul. Du har 1 kort på handen. Dina gubbar står där. Attackerar med katten. Okej.
Bring it on! Klicket i klick så får jag blocket i block. För jag tänker inte låta din katt bli större. Eller? Vad gör du? Okej. Okay. Det var konstigt. Då tror jag att jag struntar i att döda din katt. Ja. Okej. Okay. Varsågod. Har du någon pump? Har du någon buff? Buff pump? Magi. In sorcery. Ja, du hade någonting. Ah, fuck. Okej. Okay. Ja. Men i alla fall. Ability dags in för 3. Du har 4 kvar. Jag fick mina till graveyard där, så min rogue har fått menace. Så han kan inte attackera nu, för attackerar han nu. Han ser det, han såg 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 det. Han höll över min gubbe, såg ni det? Den lyste upp. Det betyder att han vet, han kan inte attackera med en. För då, ja, han kan attackera med en. Han kan attackera med en. Och hålla upp sina två. Då kommer den in. Nej, han måste, för då kommer min Blood Priest in. Så han är fucked. Ska vi göra det på, ska vi göra, han kan ju ge upp egentligen. Man kanske tror att jag är dum i huvudet. Jag är dum i huvudet. Jag är inte så bra på det här spelet. Fast jag är bäst. Alltså, jag är bäst. Okej. Okay. Nu kan jag döda de här. Activate den där och så gå in för 3. Och sen Relic Veil. Offra en gubbe och det är 4 damage. Men frågan är om vi inte ska slänga ut den här Living Tempest. Bara för att... nej! Ja, den kostar ju mana att sacrificea. Ah, ja. Men han har inte en chans ändå. Jag tycker... Jaha, titta. Det blir kul ändå. Okej. Okay. Det är bara att blocka lite. Det spelar egentligen ingen roll. Vi vinner ju på att våra grejer dör här. Plupp, plupp, plupp. Yay! Kan ni tänka er? Det går framåt. Uppåt. Klicket i klicket i klick. Okej. Okay. Och laddar. Waiting for the server. Jag tänker så här, 2040. Finns laddtider fortfarande kvar då? Jag hoppas inte det. För då har hela mitt, jag har spenderat mer tid. Undrar om man skulle slå ihop all tid jag har spenderat vid en loading screen. Eller bara vänta på en download. Tittat på ordet loading. Fruktansvärt. Eller waiting som det står nu. Det står inte ens loading. Currently. Okej, okay, nu small det till här. Rea. Rea. Åh, det här ser ju jättedåligt ut. Men vänta. Den där Sky Sentinel kan ju attackera om jag sätter Minecraft på. Nej, vi kör. Det här kan gå åt helvete. Okej. Okay. Så då, 2 Expedition Stalker. Whatever. Och sen så kör vi Living Tempest. Den, och så nästa Skyclave Sentinel, och så gången efter det Minecarver på Sentinel. Känns som idén just nu. Åh, oh, titta, en präst. Mirror match, nästan. Nej, Rabbit Bite, fast han är grön istället för blå. Svartgrön. Vad heter det klanen? Det vet jag inte ens. Jag vet bara vad min egen klan heter. Eller heter. Ravnica, va?
så fick de olika klanerna färgkombos namn, tror jag. Jag glömde bort. Jag glömmer grejer fort. Det är svårt att prata när man ska mindcarva. Okej. Nej, ut med den först. Eller? Ja. Det är lite läskigt. Jag förstår mig inte riktigt på grönt. Rabid bites och mind drain. Fuck my life. Eller inte det. Älskar mig själv, älskar mitt liv. Jag borde hålla upp Living Tempest och försöka på att flyga vinst här. För att det ser inte så bra ut att vinna på marken. Okej. Okay. Mer präster. Ja, 24-14. Ja, visst. Okej. Okay. Nu spelar vi verkligen ur underläge. Okej. Okay. Tar tillbaka de här två. I guess. Okej. No attacks. Ja, det här är ju. Det här känns svettigt. Jag dryper, det bara rinner. Jag måste byta t-shirt, tror jag, efter den här matchen. Vad ska jag göra? Vad ska jag hitta på? Ska jag ta 4 bara? Nej, jag offrar den här. Trade, eller vad heter chump-blockar kallar de det. Ah, kul. Eller jag champade. Jag bara åkte på rakt pisk. Okej, okay, kul. Men det är lugnt. För jag har... Jag kan ta tillbaka 2 liv. 1. Eller? Jag skulle göra... Nej! Ja, ser ni? Det här är typiskt. Typiskt mig. Korten var för lika. Jag läste inte ordentligt. Och så jag visste ju att jag skulle ha fått 2 liv. Men jag skulle ha slängt ut Rogan först, såklart. De var för lika. Jag har glasögon. Jag skyller på det. Och kolla, vad har jag gjort nu? Det här ser inte bra ut. Okej. Okay. Attackera med de två. Får vi gå ner till 11, antar jag. Jag kan inte offra det lilla försvar jag har. Det är i alla fall... Om jag kan få mer kort till hans graveyard, till hans gravplats. Titta! Och nu fick den death touch, ja. Så det är ju fint. Då kan han inte gå på mig, nej. Han vill inte offra någonting, så han väntar på att få buffa ut mig. Och nu får vi börja. Nu börjar det lite tricker i här. Vi flyttar upp den här till vår skittesnik. Och så attackerar... Eller? Nej, vi blockar. 11-23. Han får in en press till. En till krabba. Men vi har inga land, så att det spelar ingen roll. Vi är ute med Tempesten. Så, inga attacker. Eller? Ska jag vara lite... Nej. Det här är spännande, måste jag säga. Okej, okay, deadly ally, fuck! Okej. Ta det lugnt. Nu får jag ett land. Nej. Okej, ut med krabban i alla fall. Ut med Rogan. Ja, jag måste ha kort i graveyarden där, ja. Hur många kort behöver... Vad har han där? Ja, det är... Okej, han slänger ut den där.
Yes, här, nu. Eller? Alltså, vi flyttar den här dit och så attackerar vi, tror jag. Alltså, jag vet inte om det här är en bra idé, men jag tänker att jag får någon, jag får bort någonting i alla fall. Han offrar en präst och ja, det var inget bra. Fuck. Det här var ju dåligt tänkt av mig, måste jag ju säga. Vi millar lite kort. Och så kan vi flytta upp minecarven på någon, vi flyttar upp den på Rogan. Så. Okej då. Den hjälper inte så mycket nu, va? Vi går in för 7. Nu har vi i alla fall fått igång den. Han måste blocka med 2. Och vi kan döda båda. Så vi gör det. Och nu flyttar vi upp den där på... nej, nu har inte min rogue death touch längre. Fuck, jag glömde det. Shit. Det är det här, jag måste tänka ordentligt. Men ja, det ser ju stabiliserat ut i alla fall, måste jag säga. Nej. Ja, vi får milla i alla fall. Vi millar lite. Milli. Milla lite. Det är alltid skönt. Dubbla krabbor. Okej, mind drain ändå, bara för att anta. Så millar vi lite till. Där fick vi bort Deadly Alliance. Nu har han väl inga kort kvar. Hur många kort har han? Inga. 1. Oh shit. Han har 4 kort kvar. Okej. Han attackerar med allt. Okej. Bubbubbub. 9. Det är ju Little. Han försöker döda den. Och så dödar vi den. Och så tar vi 4 i facet. Så. Och så fick vi en sån. Och så equippar vi den där. Och no attacks. Nu kan vi blocka båda. Han har 3 kort kvar. 3 kort. Ja, får jag ett land så är han död. Han kan inte komma igenom för damage. Han behöver gå 2 runt. Boom! Ha! Good game. Good game, good sir. Ja, det var ju faktiskt en ganska bra draft här i Zendikar. Med min blå svarta. Det blev 7 vinster. 1 förlust. Jag tar det. Claim price. Så får vi... Boom, 13 till 15 000 gems. Nej. Tacky till tack. Och så mer guld också. Ja. Ja, och packs. Nej, inget mastery. Nej. Ja. Tack. Ha en trevlig kväll.